Ja, hej där allihopa! Autorus här med en ny vlogg äntligen! Ja, som första punkt vill jag prata om Luftens hjältar-recensionen. Ja, äntligen är den klar. Jag har väntat så länge på att få upp den och jag är så glad att den äntligen blev färdig. Så jag hoppas ni alla sett den. Och ja, kommentera, gilla och dela allt sånt där ni kan och vill och sånt ni vet. Just nu är planerna att få 1000 prenumeranter på den här kanalen så att jag kan börja tjäna pengar igen på den. Och ja, för att lösa det problemet måste jag ju ladda upp mer saker. Så jag har tänkt göra ett par kortare videor, några recensioner jag skjutit upp på. Det finns en hel del som jag velat göra men inte gjort. Men nu kommer de, sena, men de kommer. Så förhoppningsvis kommer det inte dröja lika länge som Luftens hjälte innan jag får upp nästa video. I alla fall i ett stycke. Så, vilka filmer är det? Ja, det får ni se. Men jag kommer försöka göra det så tidigt som möjligt nästa år. Och nu till poängen med videon. Ja, det här året har varit en väldigt bra Spindelman-år skulle jag säga. Först hans roll i Avengers 3 Infinity War. Hans väldigt framgångsrika PlayStation 4-spel som jag inte har prövat än, men jag kanske får chansen till det. Och såklart, den som kom nu till vinter, Spider-Man Into the Spider-Verse. Och den kommer jag ju såklart göra en kort recension på efter att jag har sett den. Och ja, det lär komma snart, hoppas jag. Jag kommer nog, efter jag har sett på reklam och sånt för den, och jag tror jag kommer se den på engelska först. Tänker ni, Autorus, kolla på Spindelmannen på engelska! Ja, av reklamerna så tyckte jag, av det jag hört om svenska rösterna så lät de ganska lika. Och de lät inte så passande i sina karaktärer, förutom en. Men det vet man ju inte riktigt förrän man har sett filmen först. Så har jag möjlighet så kommer jag se den på engelska innan. Men jag kommer ju skaffa den på DVD säkert och se den då på svenska. Så det är en video i alla fall. Nu, jag önskar att jag hade kunnat gå till premiären i min Spindelman direkt, men det är lite för kallt ute. Men Spider-Man Far From Home, eller Spider-Man Homecoming 2, eller vad man nu ska kalla den, kommer ju i sommar och då kör jag direkt den igen. Nu, några oroliga nyheter som kan påverka min kanal är, om ni inte har hört om den, artikel 13 som Europas politiker ska rösta på snart. Som kan komma att påverka inte bara YouTube utan hela internet hur det gäller att dela videos och annat material. Jag hoppas att någon hör av sig till dem så att de förstår vad det här innebär så att det inte går igenom eller inte blir så där grovt som vi är rädda för. Annars kan det ju påverka min kanal tyvärr. Och ja, om något skulle hända som att min kanal puff försvinner så lär jag lägga upp någon video någonstans kallad vad har hänt med Autorus eller något sånt. Så om det händer på någon av mina kanaler att de är bara puff borta så sök efter någon vecka. Och efter Autorus vad har hänt eller något sånt så lär jag ha lagt upp en sån video. Det var allt för den här lilla vloggen. Så god jul på er allihop och ett gott nytt år. Så hörs vi nästa gång.